Hejsan allihopa, det är Klara här. Nu ska ni få se en DIY och det är en hair donut. Så det ni behöver är en sax och en strumpa beroende på vilken storlek ert hår har. Så att, ja. Så börja med att klippa av själva toppen på strumpan. Ja, lite. Ja, jag vet inte exakt hur mycket, men klippa av där i alla fall. Så att det blir ett hål. Sådär. Sen ska du bara liksom rulla ihop den eller liksom vika den så att det blir som en, ja vad ska man säga, en ring typ. Sådär ungefär. Okej, så det här är hur man gör det då. Så börjar med att borsta håret. Och använd en tofs och sätt upp håret i en hög tofs. Ja, en hög hästsvans. Och jag tycker det är enklast att liksom luta sig fram och sätta upp det för att få med allt hår. Så där. Och sen, ja, dra åt. Så där. Sen tar du din hair donut. Och min är väldigt stor eftersom att mitt hår är ganska långt. Och sen ska du trä på det på din tofs så att det blir som en annan tofs. Sådär. Och sen lutar jag mig framåt och tar fram allt hår och liksom drar runt det. Och jag vet att jag ser jättesnygg ut nu. Drar liksom runt det. Sen tar du en annan tofs och sätter liksom runt själva bullen. Då har du. Ser det ännu finare ut nu. Sen är det bara att ta det där. Kan man ta håret som är över den här grejen om det syns. Och bara sätta för. Sen borstar du ut det här som blir över. Ifall du får något över. För att det ska bli lite enklare att jobba med. Sen tar jag det och liksom vrider runt. Fast inte för hårt för att då ser det ut typ som en svamp på huvudet och det vill vi inte. Men bara lägg det ganska löst runt själva ja, bullen eller knuten eller vad ni vill kalla det. Och sätt fast den med en hårnål så att den inte går upp. Så där. Lite fin så där. La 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 la. Sprida sen med hårspray för att, ja, hårspray behövs för att det där ska sitta på plats. Och ifall du har så här irriterande bebishår så är det här jättebra. Så ta en tandborste och sen sprider hårspray och så liksom borstar du ner bebishåret. Så att det liksom försvinner eftersom att håret kommer vara så långt bakåt.